Jag börjar nog ändå känna mer och mer att detta är hennes liv. Att hon måste börja ta ansvar. När hon var yngre så ringde jag hela tiden och kollade vad hon var. Men det har jag släppt nu. Man måste våga släppa taget. Just därför är det ju också så viktigt att hon får information om sin sjukdom själv, om sin behandling. Det har varit jättebra på barnkliniken. Man känner alla där och det är som hemma liksom. På vuxenmottagningen så är allt så himla nytt. Nya sjuksköterskor, nya läkare, ny mottagning. Ja, men ett helt nytt sjukhus. Så jag tror att det kanske kommer ta ett tag innan man vänjer sig. Och känner sig bekväm och slutar oroa sig inför allt det nya. Jag tycker det är jättesvårt att släppa taget. Jag har ju tagit hand om alla besök, mediciner och uppföljningar ända sedan han var liten. Och nu ska han gå själv. Jag menar, bara för att han är vuxen nu kan de inte förvänta sig att han kan allt. Förra året satt det bara en massa småbarn i väntrummet. Jag tänkte bara, vad gör jag här? Jag vill känna mig mer som en vuxen. Få mer ansvar, ha koll. Mamma och pappa har ju vetat mer om mig än vad jag själv har gjort. Det är de som jämt har haft kontakt med läkaren. Jag tog bara mina tabletter och gjorde som de sa. Det var typ på sista besöket som läkaren sa så här: ja, det här är ditt sista besök hos oss. Jag visste inte ens att jag behövde fortsätta. Så att när jag kom till vuxenmottagningen så var allt rätt oklart. Jag visste till exempel inte om mamma och pappa fick följa med in till läkaren. Det har de ju alltid gjort förr. Och ja, så jag hängde bara med och vågade väl inte riktigt fråga, tror jag. Vad ska hon tänka på om hon ska resa eller om hon blir sjuk? Och jag har inte heller alla svar. Det är svårt att vara ett stöd då. Vad ska hon göra om hon har glömt att ta sin medicin? Det är många sådana saker som inte jag vet. Kan hon få barn? Det är en sak som jag vet att hon oroar sig för själv och inte har vågat fråga läkaren. Och jag undrar ju också, hur påverkar en sån sak hälsan? Det oroar jag ju inte henne med, men jag vet faktiskt inte vem jag ska prata med om det. Nu vill jag att läkaren ska prata med och lyssna på mig. Det är mitt liv, min kropp. Jag vill inte att de bara ska undersöka mitt hjärta utan faktiskt se mig som en person också. Jag vill vara den som vet saker om mig själv och sen kan dela det med mamma, pappa, kompisar, lärare och så. Jag önskar att jag hade fått vara mer delaktig i processen. Att jag hade fått information av vården om hur och när överföringen skulle ske så att jag och min son, att vi tillsammans hade kunnat bestämma om det här var något han kunde klara av själv eller inte. Helst skulle jag vilja fortsätta att sitta med in hos läkaren, men att jag sitter där tyst. Ja. Samtidigt så vill jag inte tjata på honom, för jag tror att mitt tjat gör att han inte berättar allt för mig. Innan har mamma bara sagt att jag inte får ta ut mig för mycket i gympan, men jag har inte fattat varför. Är det för att jag blir trött? Är det för att jag är sjuk? Eller är det för att jag har dålig kondis och därför inte kan träna så mycket? Fast det kanske är bra i och för sig att mamma lär sig släppa på kontrollen lite. Hon blir jämt jätteorolig så fort jag ska träna för att det ska hända något. Vilket jag fattar. Men jag måste ju också få lära mig att ta hand om mig själv. Jag är inget barn längre.